Säg bara, kära kollegor, jag gillar tjejer. Fråga på det. Och så Lolle säger hela tiden, har du träffat någon kille? Har du träffat någon kille? Fatta skönt hur du slipper det där. Jag orkar inte. Men du mår ju bara sämre om du inte berättar. Vet. Jag måste sova nu. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Har ni snackat hela natten eller? Hon kommer berätta. Hej. Där är jag. Jag gillar tjejer.